känns det tungt. Då känns det nästan som en liten vulkan i magen. Om man blir för arg. Det är jobbigt. Jobbigt att vara arg på en annan person. Man blir ledsen. Om man har gjort illa sig, någon har varit dum mot en. Man kanske har tappat bort något viktigt. Många barn mår idag inte bra. Men om vi övar på att vara snälla mot oss själva och andra så kommer vi må bättre i framtiden när vi är stora. C-learning, socialt, emotionellt och etiskt lärande, är ett utbildningsverktyg speciellt framtaget för skolvärlden. C-learning finns till för att främja psykisk hälsa, minska stress och stärka omsorgen om sig själv, om varandra och om världen. Är det någon som kan berätta vad har jag lagt upp här på mattan? Vad är okej-zonen? För något. Är det någon som kan förklara? Det är väl någonting hur man kan känna ibland. Även om det händer jobbiga saker så känner man sig fortfarande okej. Eller hur? De kanske ni provar och du också. Ja, det kanske går att alla gör. Prova. Och när man trycker händerna så här mot trädet. När kan man använda sig av den här strategin, tänker ni? Vad tänker du, Love? Man blir stressad kanske. Stressad, vad tänker du? Arg. Och du? Typ istället för att slå någon. Kan du känna så här när du blir stressad och lite arg att det samlas energi i händerna som man vill göra sig av med? Då kan man liksom trycka mot så här. Och känna att liksom energin går ut i den ytan man trycker på. Okej, tack så mycket. Vad händer om man är här uppe då? I den höga zonen? Man har blivit jätteledsen fast man mer känner sig jättearg. Man är jättearg. Men vi gör ju vårt bästa för att hålla oss här inne i okej-zonen. Och sen händer det saker under dagen som gör att man kanske kan hamna här utanför på de olika sidorna. Så. Alltså jag har faktiskt lärt mig ganska mycket på C-learning. Alltså man måste inte göra allt på en gång liksom. Alltså bara chapp liksom. Eller alltså man kan ta ett steg i taget liksom typ. Okej, vi tar handflatorna. Lägger dem mot varandra. Och så tar vi så gnuggar vi upp ett riktigt bra värme i hjärnan. Är det någon som lägger märke till något i kroppen när ni gör sådär? Hur känns det? Jag tycker det känns som att man blir så här, som att det är vinter och man liksom värmer upp sig själv och blir varm. C-learning är faktiskt mitt favoritprojekt. För jag tycker det är väldigt kul eftersom att det är liksom inte bara att man alltid bara ska sitta still och titta i en bok eller något. Man får liksom göra lite saker då. Det är kul. Förut när vi inte hade C-learning, när man blev arg blev man jättearg eller man inte, alltså tog det jättelång tid för att sluta bli arg. C-learning har liksom hjälpt, eller vad ska man säga, det har hjälpt så det blir enklare att inte bli ledsen och så. Sen när vi har börjat med C-learning har det blivit mycket bättre. Enklare. Ja. Det är klart det är okej att börja gråta och det är klart att man får göra det. Alla har ju sina egna känslor och så. Så det är klart man ska få vara ledsen liksom. Det är inte det jag säger. Jag menar alltså, jag tycker det är skönt att använda C-learning. Jag gillar det här med den här burken när man ska ta olika grejer och skaka. Det är min favorit. Det här är liksom som jag brukar bli lugn av. Jag brukar titta på den här och vända den lite så här. Det är min skattkista.
När jag kanske haft en jobbig morgon eller haft lite jobbigt eller haft lite tråkigt och känner att jag behöver lite lugn, så brukar jag gå och ta grejer därifrån. Och så brukar jag bli glad av det, så brukar jag liksom må bra igen. Jag älskar fotboll. Om jag typ missar ett ganska enkelt läge till exempel och så säger någon men det är synd, kom igen, skit i det. Och så, det tycker jag kan räknas som jättesnälla saker liksom. Om någon typ bara kommer att trösta en, det tycker jag är jättesnällt och så. Vi säger att någon säger så här till mig: vi låter inte dem vara med för bara vi ska leka. Då säger jag: nej, alla får vara med. Och det är en grej vi övar mycket på, att låta alla vara med. Man ska heller inte vara så här, slå varandra och så, det får man inte heller. Det är en sak man inte ska göra, tycker jag. Det är så man är en bra kompis, tycker jag i alla fall. Man kan ju tycka olika. Men jag tror inte man tycker att en bra kompis slåss. Isabel, sista. C-learning behövs idag i skolan just för att barn ska få de här verktygen i tidiga åldrar. Att kunna lära sig, hur kan jag ta hand om mig själv på bästa sätt? Hur kan jag vara schysst mot mig själv så att jag inte börjar jämföra mig alldeles för mycket? Men också att kunna se varandra. Sina kompisar, klasskamrater, andra barn på rasten, lärarna. Och att utveckla strategier för hur kan jag hjälpa min kompis om den mår dåligt? Hur kan jag sätta ord på mina egna känslor? Och det blir mer och mer viktigt nu. När man ständigt är uppkopplad och det är mycket som händer runt omkring. Det är mycket både i spelvärld och sociala medier och kompisrelationer. Det är viktigt att få hjälp för hälsan att stanna upp och vara i nuet och också öva på empati och medkänsla. Det som vi pratar om mycket, jag och mina kuratorskollegor, det är just det här värdegrundsarbetet, hur vi kan styra upp det. Och det vi ser gärna då att vi har något evidensbaserat att luta oss mot. Och där tänker jag nog att C-learning kan vara ett verktyg. Kolla in. Det är ju ni själva som får bestämma. Traditionellt sett i förskolan så jobbar man ju mycket med känslor och empati och vi ska vara bra kompisar och sådär. Skolan bjuder ju inte in till detta på samma sätt. Så därför är jag väldigt glad att C-learning får finnas med som ett sätt att arbeta med de här förmågorna. Så vad känner man där i den låga zonen? Hur kan man se ut i kroppen och hur känns det inuti? Och känner att ingenting känns okej. Vi slutar ju inte att behöva jobba med det här bara för att börja skolan. Man kan träna uppmärksamheten. Alla människor behöver jobba med det här. Skolan är en bra plats att arbeta med C-learning för att då kommer det till alla våra elever få ta del av någonting som man har glädje av hela livet, nämligen att ta hand om sin inre hälsa. Jag ska försöka vara snäll nu när jag är liten, så kommer jag säkert vänja mig vid det och då blir jag en snäll person om jag är snäll. Det hoppas jag fungerar. Det borde fungera. Visionen med C-learning är att vi börjar med oss själva. Och kan vi ta hand om oss själva så har vi lättare också för att ta hand om varandra. Och sträcker du ännu längre att ta hand om det globala. Och att det blir ett hållbart samhälle där vi tillsammans kan blomstra och stötta varandra. Gå in och läs mer på medkänsla i skolan.se.